Nu ska vi prata om odämpad harmonisk svängning. Och då tänker vi oss följande. En vikt hänger i en fjäder. Vi kan sätta den i harmonisk svängningsrörelse genom att dra ut fjädern och sedan släppa den. Ungefär så här. Det vi gör nu är att vi antar ideala förhållanden, vilket innebär inga energiförluster, varken från fjädern eller från friktion, det vill säga från luftmotståndet. Harmoniska svängningsrörelsen sägs då vara odämpad, det vill säga den kommer hålla på att svänga hur länge som helst. Tidigare har vi sett att kraftresultanten ges av F är lika med minus K gånger Y, där K är fjäderkonstanten mätt newton per meter och y är elongationen mätt i meter, det vill säga avståndet från varje punkt till jämviktsläget. Och det innebär då att eftersom vi har en kraftresultant så går vi vidare till kraftekvationen som ger då att den resulterande kraften är ju massan multiplicerat med accelerationen ska vara lika med kraftresultanten minus k gånger y. Och a är accelerationen. Accelerationen är ju andra derivatan av läget. Och det ska vi börja ha beteckningen med två stycken prickar ovanför y. Det betyder att vi ska derivera y med avseende på t två gånger. Det vill säga andra derivatan av y. Vilket innebär att vi kan då skriva m multiplicerat med, och så blir det y med två prickar, lika med minus k gånger y. Och sen kan vi då se till att skriva alltihop på samma sida, så vi får ett y med två prickar ovanför, plus efter att flytta över, och så dividerar varje term med m, så får k delat på m gånger y, ska vara lika med 0. Och det vi har nu är att vi har en homogen differentialekvation av andra ordningen. Eftersom vi ska derivera y två gånger med avseende på t. Så vi har då en differentialekvation av andra ordningen. Då kan vi lösa den genom att först så låter vi omega kvadrat vara k genom n, det vill säga koten. Vilket innebär att vi får då följande differentialekvation. Och den här differentialekvationen den löser vi då med hjälp av den så kallade karaktäristiska ekvationen. Vilket ger då att om vi använder beteckningen x så kommer den första termen ge x i kvadrat. Plus och så blir det omega kvadrat är lika med 0. Lös ut x i kvadrat. Så blir det då minus omega i kvadrat. Och lösa ut x. Då har vi roten ur minus omega i kvadrat. Och får två stycken lösningar. Det här kommer bli imaginärt. Så vi kan skriva det som plus minus. Och så det imaginära talet i multiplicerat med omega. Vilket innebär då att vår homogena lösning blir följande. Y är lika med c1 som en konstant gånger sinus och så omega t. Plus och så c2 som en annan konstant cosinus. Och så omega t. Så det här är då våran lösning till den här homogena differentialekvationen av andra ordningen. Och den här lösningen ska vi fortsätta arbeta med. Och det vi gör då är att vi låter svängningsrörelsen starta i det nedre vändläget. På avståndet a, för det kommer vara amplituden, från jämviktsläget. Vilket ger att vi har följande begynnelsevillkor. När tiden är 0 så kommer då elongationen vara minus a för den befinner sig vid nedre vändläget på avståndet a. Och sen kommer då hastigheten, det vill säga tidsderivatan av läget, skrivs som y med en prick ovanför. Hastigheten är då 0. Och då utgår vi från det här och tar det första villkoret. Och då sätter vi helt enkelt in t lika med 0. Då får vi C1 multiplicerat med sinus
omega t, det t är 0, ja, det kommer ge oss 0. Plus c2 gånger cosinus omega t, det t är 0, det ger 1. Det ska vara lika med minus a. Och då ser vi att c1 gånger 0 är 0, c2 gånger 1 är c2, alltså att c2 är lika med minus a. Så vi har bestämt vår ena konstant, vilken bär att vi kan skriva vår funktion nu som y lika med c1 gånger sinus omega t, vet inte vad c1 är så länge. Och så blir minus a gånger cosinus omega t. Och då ska vi gå vidare till andra begynnelsevillkoret, men då behöver vi derivera vår funktion. Då får vi reda på värde på den ena konstanten, vilken vi kan skriva vår funktion som y lika med c1 gånger sinus omega t. Vi vet fortfarande inte vad c1 är. Och den andra delen blir då minus a cosinus omega t. Nu är det dags att ta reda på vad c1 är. Och till det så bör vi då derivera vår funktion. Vi kan lika gärna derivera den här eftersom vi bestämt konstanten c2. Helt enkelt att vi ska ut y prick. Och deriverar vi sinus med avseende på t. Då kommer det bli cosinus och så får vi ut en inre derivata på omega. Du får omega c1 gånger cosinus omega t. Och deriverar cosinus så blir det då negativ sinus. Och så får vi ut en inre derivata på omega. Så blir plus omega a sinus omega t. Nu har vi deriverat vår funktion och så har vi begynnelsevillkoret att när t är 0 så ska hastigheten vara 0. Och då ser vi att på den första får vi omega c1 gånger och så cosinus omega t när t är lika med 0 ger 1 plus och så har vi omega a sinus omega t när t är lika med 0 ger oss 0. Det ska vara lika med 0. Och den första termen är 0, alltså innebär att c1 måste vara lika med 0. Och då har vi våran funktion. Y är lika med minus a cosinus omega t. Och det vi kan göra är att vi kan rita ut hur den här funktionen ser ut rent grafiskt. Då får vi följande. Så den röda är då grafen för våran funktion y är lika med minus a cosinus omega t. Och som vi ser så börjar den då vid negativt a. Och sen kommer vi få en harmonisk svängningsrörelse. Sen är det så att den här elongationen, y lika med minus a cosinus omega t, kan ses som en sinuskurva. Vi kan tänka oss att den här kurvan är ju då förskjuten i t-led. Den har förskjutits med en fjärdedels period. Vi vet att en sinuskurva ska ju börja i origo. Men nu är den ju förskjuten åt höger med en fjärdedels period, det vill säga pi halva, i positiv t-led. Vilket innebär att vi kan skriva våran funktion elongationen med hjälp av en sinusfunktion också. Y lika med a sinus omega t och sen blir det minus pi genom 2 eftersom den har förskjutit en fjärdedels period åt höger. Därför måste den ta minus pi genom 2. Så det här är ett alternativ sätt att skriva våran funktion för elongationen. Så nu har vi sett hur man kan ta fram funktionen för en odämpad harmonisk svängning. Vi ska ta ett exempel. Då tänk oss följande. Ett block ligger ovanpå en kolv som svänger harmoniskt med amplituden 5,0 cm i lodrät led. Hur stor får frekvensen högst vara om blocket inte släpper kontakten med kolven? Vi kan börja med att skriva upp själva funktionen för kolven som svänger harmoniskt. För en harmonisk svängning. Y är lika med minus 0,05 gånger cosinus omega t. Och här har vi då amplituden. Och så börjar vi i nedre vändläget, alltså ett negativt tecken. Men vad är då vi ska ta reda på? Jo, om blocket inte ska tappa kontakten med kolven krävs att kraften från svängningen i det övre vändläget är lika stor som tyngdkraften på blocket. För skulle de inte vara det, ja då finns det risk att blocket då fortsätter uppåt. Det vill säga släpper kontakten. Om vi ska ta ut kraften från svängningen, det innebär att vi behöver ta ut accelerationen.
Och då måste vi börja med att derivera. Och då tar vi ut först ett uttryck för hastigheten. Det vill säga y med en prick ovanför. Och deriverar vi cosinus så blir det en negativ sinus. Och då kommer vi ha två stycken negativa tecken. Alltså blir det här värdet positivt. 0,05. Och så har vi en inre derivata på omega. Och så blir det multiplicerat med sinus omega t. Men vi ska ut accelerationen, vilket innebär att vi ska ha andra derivatan, två prickar. Ja, då driver vi sinus. Ja, det är cosinus. Och sen får vi ut en inre derivata. Så blir 0,05 omega kvadrat gånger. Och så blir det cosinus omega t. Så har vi ett uttryck för accelerationen. Men det är ju då accelerationen i övre vändläge vi är intresserade av. Och i det övre vändläget, ja det är cosinus omega t lika med 1. Vilket är att accelerationen över vändläget är 0,05 gånger omega i kvadrat. Så då får vi ut accelerationen från svängningsrörelsen i övre vändläget. Då sätter vi in det i kraftekvationen eftersom kraften då från svängningsrörelsen ska vara lika stor som kolvens tyngdkraft. Och sen får vi då lösa ut det här. Och då ser vi att massan har ingen betydelse. Utan vi dividerar med 0,05 på båda sidorna. Och så får vi då att omega kvadrat lika med tyngdfaktorn delat på 0,05. Men vi ska ju inte ha ut omega, det vill säga vinkelhastigheten. Vi ska ut frekvensen. Men det finns ett samband mellan frekvens och vinkelhastighet. Och det ser ut på följande sätt. Vinkelhastighet är 2pi multiplicerat med frekvensen. Du tar 2pi multiplicerat med frekvensen i kvadrat. Det blir 4pi i kvadrat gånger frekvensen i kvadrat. Ska vara lika med tyngdfaktorn genom 0,05. Och sen återstår att bara lösa ut frekvensen. Och vi tar det positiva värdet. För vi kommer egentligen få två stycken lösningar. Genom att vi dividerar med 4pi i kvadrat. Och sen tar vi då roten nu. Och så sätter vi in värdet. Tyngdfaktorn 9,82. Och sen har vi räknat ut att nämna vid 0,20 gånger pi i kvadrat. Och räknar vi ut detta så blir det ungefär 2,23. Och enheten för frekvens har vi i hertz. Vilket innebär då att den frekvens som vi störst kan ha är 2,2 hertz. Är det högre frekvens då kommer blocket att tappa kontakten med kolven.